Jag heter Kristina Mintzi. Jag är konstnär och har jobbat med en utställning på Textilmuseet i Borås. Under ungefär ett år har jag varit här och researchat som artist in residence. Jag tror det var i två steg kan man säga att de här verken tillkom. Dels så började jag känna att det fanns en brist i denna samlingen likväl som andra samlingar. Som var den här kunskapen som man sitter inne med i kroppen, den kroppsliga kunskapen. Och jag började fundera på att de här kvinnorna som har erfarenhet från textilindustrin här i Borås, att deras kunskap kommer dö ut i samband med att de blir äldre och inte längre finns kvar. Jag tror att jag startar väldigt, väldigt intuitivt med ett bildintresse där jag tittade igenom väldigt mycket bilder som jag fick tillgång till. Och sen så vrider och vänder jag dem i Photoshop på ett vanligt och jobbar med någon slags collage där jag ofta repeterar bilderna eller vänder dem. Och sen så strimlar jag dem sakta men säkert och på ett sätt förstör dem, eller man kan prata om en defragmentering eller dekonstruering för att sen fläta ihop dem. Och jag tycker att det sättet att arbeta påminner om hur jag tänker kring minne och hur det blir fragment av minnen när vi faktiskt inte sitter inne med den faktiska tiden som det har beskrivits i. Jag skulle vilja att med den här utställningen förmedla funderingar kring vem som har samlat in arkiven och vilka röster som har kommit till tals i dem, men också de som inte har funnits med.